Kan man snälla kan. Titta, wow. Den är liksom helt andra färger. Wow, hur funkar det med färgen? Så jag tror det här är överstrykning. Så att med den här så kan man välja grann. Så jag har mitt litet träd. Och sen så är det här överstrykningspennan. Så då kan man ha lila. Och så ser man lite grann igenom den här stycken.